Oh! Tjena Matutorials och välkommen tillbaka till våran survival series. Så ja, vi kommer börja avsnittet som vanligt. Vi lägger till en skylt i uppdragsrummet. Så ja, här har vi då bygg en fyr på den andra. Och den är av Sushi Slicer. Det är ett grymt namn faktiskt. Är det stor fyr eller bara fyr? Ja, det var en stor fyr. Och det gör den. Ah, det ska vara bra, okej. Okay? Ja, de har lagt till en... Coolt. De har lagt till animation på när man tar sönder skyltar. Ska vi se. Sushi Slicer. Så ja, tack så mycket för att du skrev det där. Det är en väldigt bra idé. Jag gillar verkligen det. Och jag gillar verkligen att animation på skyltar nu. Det är någonting jag verkligen har saknat. Så jag antar att han menar någon av de där två. Sushi. Ifall du ser den här videon, kommentera den... Kommentera vilken, den platta eller den, eller typ berget. Kommentera ifall du ser det. För det är ju din idé, så gör som du vill. I alla fall. Vi ska ner till våran mine lite hade jag tänkt och mina runt lite. Och det har också kommit en ny snapshot, 14W32D. Så det har kommit massa nytt skit, det har kommit så otroligt mycket. Och jag kommer försöka göra en sak, ifall ni inte vet vad banners är i Minecraft. Då kommer ni förmodligen få veta det i det här avsnittet, förhoppningsvis. Gå inte och sök på det kommer bli en överraskning. Och ni kommer bara, wow! Wow! Jag kommer bara, jag vet. Och ni kommer bara, wow! Och så kommer du typ hålla på sådär avslängd, så kommer jag bli super, så ska ni vara tysta. Kan man stänga av lavan? Nu kommer man bara flyga vidare. Så, och så. Jag vill hitta lapis. Av emeralds. Nice. Vad nu vi ska ha emeralds till. Vi har ingen village. Jag vet inte vilket layer vi är på riktigt. Jag tror vi har ju gått ner lite. Men det här var ingen bra grotta riktigt. Väldigt, väldigt liten. Vi har en emerald, det är coolt. Gillar att man hör när jag andas med mina svär. Nu säger shoot sig. Som den där fladdermusen. Exakt så lät min näsa förut. Bara som ni vet, det är liksom viktigt att veta det. Liksom. Alltså ni kan inte kolla på mina videos utan att veta hur min näsa låter. Det går inte. Ska vi bara mina vidare till nästa en annan grotta eller? Tror vi gör det faktiskt. Har vi kol med oss? Bra, vi gör lite torches. Man uttalar torches, torches. Och ni undrar säkert varför jag inte lagt ut en video på ett tag. Och ja, det är för att jag har haft mycket annat för mig. Jag och X-Romans, vi håller på med ett projekt som vi inte riktigt kan säga än. Men jag kan säga en sak, det handlar om Minecraft server. Så ni kanske fick en liten idé vad som händer. Åh, diamonds! Åh, jävlar vad coolt! Hur många är det? Jävlar vilken skrik, men diamonds. Okej, det är 1, 2, 3, 4 diamonds. Eller är det mer under? Nej, det finns inget chunk som ser ut så. Jo, ofta är det 5. Vi hittar 5 diamonds. Och jag tänker spara dem här tills vi har en fortune pickaxe. Ja. Det tänker jag göra, för då kommer vi få skit mycket av det. Fan vad coolt att hitta diamonds redan. Okej. Jag heter redstone. Lite mer redstone. Okej. Okay. Så om vi tänker Lois, om jag får fortune 3, då kan jag max, om man har all tur i hela jävla världen, då kan man få 15 diamonds av det här. Om man får 3 av varje liksom. Okej. Okay. Ta den här redstone av någon anledning. Jag tror vi kommer förmodligen behöva redstone i framtiden. Så varför inte bara ta den nu? Men vi fortsätter gräva, för jag vill hitta en grotta. Jag vill ha min lapis. Och ni bara, men vad fan, vi hittar diamonds. Vill du inte ha det heller? Men nej, jag vill ha lapis heller. Okej. Okay. Och gula blommor. Ah, ni tycker säkert jag är sjuk i huvudet. Men jag vill hitta lapis. Okej, okay, men vi vet var diamonds är. Det är bara en rak gång liksom. Men det är coolt att vi hittade det redan. Ja, redan och redan. Det är typ avsnitt 14, men 15 till och med.
Jag vet inte om det är så jättesnabbt. Ah, ja. Men vi har inte riktigt siktat på att hitta diamonds. Vi har siktat på att göra uppdrag. Vi har bara typ klart av noll uppdrag. Jag är typ halvt klart av två stycken. Det är stallet med hästar och automatiska farmen. Farmen funkar inte än. Och stallet har inga hästar. Men ja. Mer redstone. Vi skulle kunna bygga typ en hel dator i Minecraft med all den här redstonen. Jag skiter i den där redstonen, jag behöver den inte. Vi är level 17, jag var i level 30. Sen, just det, vi måste ha en diamond pickaxe. Så jag måste tekniskt sett ta tre stycken. Åh, jag kommer behöva alla de där. Jag kommer behöva göra en pickaxe och ett enchanting table. Så jag kan lika gärna ta dem där. Eller så kan jag enchanta en iron pickaxe med fortune. Fast det är dumt, då slösar man ju en massa levelar. Jag vet, ni får kommentera vad ni tycker. Det ni tycker är smartast. Okej, fortsätter gräva bara. Hittar ingenting. Jag vill hitta min lapis. Hej, Iron. Det brukar vara jättemycket grottor på typ den här. Om vi hugger upp lite då. Det låter diamonds rakt ner. Där. Där. Eller där. Nope. Nästan. Det var nära. Sten är typ som diamond. Parkour, ett block. Okej, men jag tror inte vi kommer hitta så mycket mer än det här. Vi har redan hittat våra underbara diamonds. Vi kanske borde hugga ner lite. Men det var ju tråkigt, vi hittade ingen grotta. Oh, där gick den sönder. Jag fick typ en liten mini-jumpscare över det där. Jag tycker, ja, ni får tycka. Ni får kommentera vad ni tycker jag ska göra. Om jag ska hugga dem nu med iron pickaxe eller och göra enchanting table och diamond pick, eller om jag ska vänta och enchanta en iron pickaxe med fortune. Ja, det ser så jävla coolt ut. Diamonds är fett snygga. Inte lika snygga som ni. Ja, vi hittar ingen lapis. Vi hittar ingen lapis. Ja, men det var ju tråkigt. Har vi någon lapis hemma? Det har vi väl inte. Vi har aldrig hittat lapis riktigt. Jag har inget mat. Okej, vi har en emerald. Borde vi spara i någon kista för... Emeralds är ganska viktiga. Man kan trada med en villager. Man kanske typ kan trada till sig lapis. Fast jag tror inte villagers går inte så på lapis, men... Hej! Okej, det har nästan växt klart helt. Vi kan snart typ använda den. Vi kan ju... Någon gång ska vi fixa redstonen. jag är ganska bra med redstone. Not gonna lie. Inte för att skryta, men jag... Förut i alla fall. Då var jag väldigt bra med redstone. Jag kunde typ göra vad som helst. Okej. Okay. In med allting. Chamalam. Vi kan ta den här wheaten. Men vi lägger oss och sover. Herregud, jag blandar ihop i hela mitt liv. Okej. Okay. Så, vi lägger in emeralden och det. Ja. Jag tar den här wheaten och så går vi och parar ihop några. Så att nosar. Åh, hej träd. Herregud, jag är snorig, förlåt. Jag vet inte vad blommor heter. Ni bara, men Hugo, vad fan gör du? Och, ja, det är en väldigt bra fråga vad jag gör. Vänta. Det borde finnas ett annat sätt att göra blå dye än lapis lazuli. Jag ska bara kolla upp det lite snabbt. Ah, de här blåa blommorna som har kommit till i nya uppdateringen. Jag vet inte om det finns några här i närheten, men jag tycker det är värt att gå och leta. Men först ska vi para ihop kossor. Och det som är lite hemskt med det här är att vissa kossor kommer paras med sina föräldrar. Whatever! I alla fall... Oh jävlar, det skulle inte ha skött in mig! Jag är inte ens sur, that's amazing. Akta dig. One shot, okej. Too much logic. Ja, men ni får väl ha lite mysigt. Så går jag och letar efter blå blommor. Alltså, ni undrar säkert vad fan jag håller på med, men ni kommer se. Ni kommer se. Och light blue dye, om man lägger till svart dye på light blue, då borde man få blå tekniskt sett. Eller? Eller? Är jag helt ute och åker skateboard? En ko mitt ute ingenstans. De där blommorna, de borde ge typ rosa, eller?
Vad gör de? Ska se. Peony. Ja, ah, pink dye. Coolt, vi tar det. Alltså, ni är inte säkert varför jag tar massa dyes och skit. Men, de här bannersarna. Jag tänker inte berätta vad det är, men man kan använda dyes i dem. Och ifall ni redan har gått och sökt vad en banner är, det är besviken. Alltså, medan den här videon, om ni inte visste vad det var, ni gick och sökte på den när jag sa att ni inte skulle söka på det. Jag ville göra en överraskning. Vi ska i alla fall försöka hitta en blå blomma. Skulle man nästan hitta en sån här flower forest? Eller något liknande. Hej, Grace. Slut på mat. Fick ett crafting table och fixa lite bröd. Det var ju en gris bredvid, men... jag vet inte ens vad jag sa. Sa jag gris bredvid? Jag har ingen aning. Men jag vill hitta blåa blommor. De här, vad heter de? Oopsie daisy. Ät mer bröd. På sätt och vis, då de nya blommorna har ett ganska bra betydelse för att markera dyes av dem. Framförallt nu när banners har kommit också, så... I plains finns det väl massa blommor, ja det ser ut som det. Jag tar lite sådana blommor. Vad gör du för dye? Du borde bara ge röd. Rose red. Okej, det är inte riktigt röd. Det är rosenröd. Här borde det verkligen finnas, för här finns det liksom plupper, tulips. Röd tulip och pink tulip, men jag har liksom röd. Och rosa. Alltså, hela avsikt går ut och letar efter blommor och ni tycker säkert jag är sjuk i huvudet. Det kan man ju tycka. Men, det ska vara coolt! I alla fall, ni har säkert listat ut vad jag ska göra redan. Eftersom, ja, ifall ni har listat ut det, så ifall jag säger hur ni har listat ut det, då kommer alla lista ut det, så jag kommer inte säga det. Jag vill bara hitta den där, den blåa. Vi kan ta de här också, de borde ju vita, eller? Ox Eye Daisy. Nej, det är ljusgrå. Stor skillnad. Grisar. Men är det så svårt? Vad fan gör du? Och du? Okej, har du så kul här? Jag... Hästar! Fin voice crack. Vi har ingen sadel tyvärr. Annars hade vi kunnat ta er hem till solnedgången. Finns inga blå. Jag är snart upp. Nej, vad ska jag? Jag kommer aldrig upp. Jag är terrorist. Jag är aldrig upp. Förutom när jag inte klarar av det jag ska göra. Då är jag upp. Här är vita hästar och där borta är bruna hästar. Världen har sorterat dem. Och svarta hästar där också. Så det är bruna där borta, svarta där och vita där. Okej. Okay. Bläckfiskar, du ger svarta i. Tack. Finns inga blå verkligen. Chirurgins. Ni är vita. Ni borde ge vita. Nej, jag är fortfarande light grey. Häst. Ful. Så, jag vill bara slå det lite. Ta det lugnt. Och där är sån där. Varför är det mitt i träd? Berg. Ja, det här är ett träd. Bara så ni vet. Oh god. Jag har ingen mat. Jag får nog döda grisarna som var där borta. Hur man det med stumpkex? Det är de här nya blocken. Betyder det någonting? Alltså, är det här sällsynt eller är det bara typ som gravel man hittar överallt? Så, ja. Granite. Det känns typ som block från ett mod. Det känns inte som det ska vara med i Minecraft egentligen. Men. Gris! Ja, one shot kill. Med ett iron sword. Okej, nu kan vi springa till de andra grisarna. Jag ber om ursäkt ifall det här är väldigt tråkigt att kolla på, men förmodligen har jag klippt till avsnittet så det inte är jättelångt tråkigt. Hoppas Editing Terrors har gjort det. Vi dödar alla grisar här. Det kan bli fest.
Död. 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 Så, jag har talat några grisar. Vi fick 25 raw pork chop. Inga blå blommor. Vad är det här, Jeb? Du kunde väl lagt till lite mer blommor när du gifte dig. Blå blommor, det är liksom en fin färg. Himlen, havet. Mm, ja, det är typ det. Det är inget annat blått i naturen egentligen. Fast vatten är inte ens blått. Det är genomskinligt, men alla bakterier får att se ut som det är blått. Himlens reflektion. Varför? Det är därför vatten inte är blått på natten. Oh my god. I alla fall. Och de flesta sjöarna är ändå gröna för det är så jävla mycket alger i dem. Ja, grisar. Era kompisar är döda tyvärr. Och du är också död. Så ni såg honom bli dödad. Så ni är vittne till mord. Så jag behöver ta med er till polisstationen. Du dog. Ja, du är vittne till mord. Jag tar dig med dig på polisstationen. Död. Jag slår min hov. Jag borde göra det om. Ja, vi går vidare. Nu är vi på väg tillbaka då. Så ifall vi hittar någon blå på vägen. Ifall vi inte gör det så... så finns det inte. 360. Åh! Oh, det var rätt clean. 360, jag kände. Åh! Oh! Det är så här modblock. Det är inte ett mod, det är nya block. Ni vet säkert det. De finns redan i 1.7.10 här för mig. Oh! What? Mitt fönster var blåst i en, om ni hörde det där, men jag fick en skit ner mig. Oh! Där är berget där vi hör hemma. Nom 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 nom. Okej. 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 Sponsored of Steel Series. Skoja. Eller skoja. Go. Ge mig lite kläder. Kan jag kläder? Det blir natt. Det var tur att vi gick hem typ precis nu. Får. Pang får. Ja, vi tar det. Vi kommer behöva wool till våran banner. Då skiter vi att göra den banner jag tänkte på. Det är väl bara någon random banner. Okej, han dog. Får. Mer får. Han är ingen mer får. Får. Nej, tror jag som får. Där har vi dig. Och alla dina kompisar. Folk så kött av det här, så det är bra. Vi ska se, kan vi göra en banner? Ja, vi borde ha lite... Ah, nu kan vi göra en banner. Om vi får lite får... Får... Om vi får får... Nej! Får inte får, får, får lamm. Törs för får... ja. Någon förstår säkert. Men jag är lite efterbliven, jag kan inte prata. Ja. Den där blocket bara chillar där uppe i luften. Hej, parkour! Oj, det där är dumt. Det var bra att jag kan rigga. Jag borde gå hem och grilla här, men jag slösar på allt kött jag har bara. Känner för det. Pang. Pang. Cobblestone lite snyggt i världen, sådär. Där borta är vårt hus. Åh, hej Enderman. Det ska man inte titta på. Då blir du sur. Precis som tjejer. Hej. Jag bara tar alla får jag ser. Åh, det är fest här. Jag antar att korna har växt. Det kanske är dags att döda några. I alla fall typ några. Om vi ens behöver det. Tillbaka till huset fort. Alltså huset ser rätt snyggt ut. Ju mer man tittar på det, ju snyggare blir det. Jag är ganska nöjd med det. Gå och lägg mig. Okej. Let's make a banner, shall we?
Så nu kommer ni alla se vad en banner är. Så ja, det är en ny sak som har kommit till snapshoten. Så man kan göra här vilken färg som helst. Men det är i princip typ en flagga. Så man kan, den ser ut så här. Och man kan måla den hur man vill. Man kan också sätta upp den på väggar. Vänta. Man kan också sätta upp den sådär. Och det jag tänkte göra var en Sverige-flagga. Men jag hittade ingen blå. Så ja, vi får hitta på något konstigt mönster. Vi kan göra så. Sen är det okej, liksom hur som helst. Vi kan göra det där. Vi kan göra en rosa uppe i det hörnet. Och så kan vi göra en röd uppe i det hörnet. Och sen gul. Sådär. Här har vi den. Fy fan vad fult. Så! Tadam! Tadam! Där har vi det finaste ni har sett. Någonsin. Åh, herregud. Kan man typ resetta den? Man kan väl typ... Åh, hej Creeper! Det är som den här tavlan. Creeper utanför... Jag tror vi kan se... Har vi någon bone meal? Bone, bone, bone. Ja, vi har bone så här. Jag tror man kan resetta den. Om man sätter där. Ja, det blir vit linje av någon anledning. Det ser skumt ut. Så. Nu är den resetad. Så ser den ut. Jag måste bara säga, den är typ helt utglitchad. Okej. Okay. Det jag hade tänkt göra med den här banner var den Sverige-flaggen. Men nu funkar inte det, så vi har... Jag har ingen creeper-huvud eller någonting. Man kan göra en creeper. Nej. Vad är det schysst? Ja, vi kan inte sätta mer på den. För den är redan... Ja, tråkigt. Sätter den rosa där uppe och går du och sätter rosa där nere? Nej. Okej, men... Det här får vara vår symbol. There we go. Ser skitful ut. Ja. Jag har inte riktigt gjort så mycket att hitta diamonds. Så ni får tycka vad... Ni får skriva vad ni tycker jag ska göra med de diamondsarna. Så ja. Det som flest människor säger, det gör jag. Men tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Ifall du gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Så ha det så bra. Och hej då!